Stars på er! Välkommen till Kravatakanalen, det är jag som är Ragnar. Och hej! Och hej, det är jag som är Liv och Liv. Och du Ragnar. Det finns ett väldigt, väldigt, väldigt coolt fenomen som vi upplever hela tiden. Det är det förflutna som övergår in i framtiden. Och vi människor har listat ut ett sätt att mäta det här fenomenet. Och det gör vi i så kallade klockor. Du menar väl tid? Helt rätt! Ja. Tid är jätteintressant men också super, super komplicerat. Det finns massvis av ekvationer och teorier som hjälper oss att förstå om det universum vi lever i. Men tid är också väldigt komplicerad eftersom att vi är i nuet och vi rör oss mot framtiden. Men vi kan aldrig gå tillbaks till det förflutna. Ah, jag blir snurrig av det du säger nu. Det finns så mycket intressant och så mycket jag vill prata om när det gäller tid. Men det är nästan så att jag inte har tiden till att prata om det. Vad för mer intressant kan man säga om tid? Till exempel att vi människor har delat upp tiden i sekunder, minuter, timmar, dagar, månader och år. På det sättet kan vi planera vad vi vill göra i framtiden. Men också mäta upp hur lång tid det var sedan vi gjorde någonting i det förflutna. Men det vet jag. För igår käkade jag en oxfilé. Och idag så käkade jag också en oxfilé. Och imorgon ska jag käka en oxfilé. Oj, vad många köttfiléer. Men i alla fall så ska vi gå vidare till nästa segment av programmet som är Labbets laboratorium. Där de idag ska åka in i framtiden. Kolla här. Professor, hur ser det ut i framtiden? Jag hade så gärna velat åka dit. Tänk vad som kan finnas där. Det är robotar och krabaten kanske har en jetpack. Labbe, du står bredvid den smartaste människan i världen. Att resa till framtiden är inga problem för mig. Men kan vi göra det då? Ja, varför inte? Då gör vi det. Katash på er och välkomna till Labbets laboratorium. Idag ska vi snacka om att bli gammal. Men först, intro. Welcome to Labby's lab. Labbets lab. Upptäcker nya grejer, man vet aldrig vad han säger. Om han frågar om allting, experimenter massa grejer. Följer mig till Labbets lab, frågar vad du vill. Professorn vet allt och lite till. Oh, professorn, vad rynkig och grå vi var. Äsch, så farligt var det inte. Att bli gammal är ju naturligt. Såg då, Selle, det var fruktansvärt. Speciellt du, du var rynkig som ett russin. Som hade legat ute i solen och blivit dammig och äcklig. Gud, nu börjar faktiskt såra mina känslor. Vad är det som att gör att vårt hår ens blir grått egentligen? Jo, i våra hårsäckar där håret sitter fast i så finns det något som kallas för melanin. Melanin? Ja, det är det som ger vårt hår färg. Det ger även färg till andra saker som vår hud och våra ögon till exempel. Men vad är det som gör att melaninen slutar fungera och som att vårt hår blir grått? Jo, det är melanocyterna som skapar melaninet. Och efter ett tag så börjar helt enkelt kroppen få slut på melanocyter. Och då kan inte håret färga sig själv längre. Och då blir det bara grått. Åh nej, det ska inte hända mig. När slutar de fungera då? Det är okej, Labbe, du har gott om tid. Du börjar få ditt första grå hårstrån mellan typ 30-40. Yes! Men det tar också lång tid för hela håret att bli grått. Så vi snackar typ 50-60 års ålder. Då är det inte grått hår på mig på ett tag. Det var skönt. Och i värsta fall om du inte ens gillar ditt grå hår kan du bara färga om det. Men jag personligen tycker att grått hår ser ganska coolt ut. Nu när jag tänker på det, det ser lite coolt ut faktiskt. Ja, det här var allt för Labbets laboratorium. Jag hoppas ni lärde er något och att vi ses nästa vecka. Katash, katash. Och jag vill inte ha grått hår. Men lugn nu, Liv. Som professorn sa så kommer det vara typ 50-60. Alltså är det gammal nu för grått och så är det lugnt. Men det är ju jättelång tid kvar tills dess. Då har jag massvis av tid att njuta av mitt blonda hår. Ja, så istället för att titta på framtiden eller någonting kan vi blicka tillbaka till förflutna och fira lite grejer som jag ska läsa från pappret nu. Okej. För ungefär 6000 år sedan så uppfann man brödet. Alltså hurra för bröd. Wow. För ungefär 10 000 år sedan uppfann man osten. Kan ni tänka er ett liv utan ost? Alltså, vänta, ja, Ragnar, och så för Ragnar, ungefär... Ragnar, det här är ju saker som hände för jättelänge sedan. Har du inte någon nyare information som lite intressantare? Jo, men det är ju bröd och ost. Men jag var inte klar. Okej, jag var inte klar. För ungefär 30 000 år sedan så uppfanns hammaren. Ragnar, 30 000 år sedan, det är ju faktiskt
väldigt, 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 väldigt länge sedan. Ja, men det är ändå en hammare. Det är ju viktiga grejer. Okej, nu går vi över till nyheterna. Där det finns ny information. Därför vi kallar det nyheter. Nu går vi över. Kolla här. För ungefär 1 miljon år sedan så... Katash på er! Varmt välkomna till Katash Nyheter! Här får ni höra veckans nyskrivna nyheter, första av alla. Det stämmer. Och i dagens nyhetsprogram ska vi börja med att prata om vulkaner. Ja, det har nämligen varit 2 vulkanutbrott, ett på Island och ett i Italien. Ja, det är verkligen helt sjukt. Tror att de båda har fått detta vulkanutbrott för att de båda börjar på I? Nej, det tror jag inte. Det är väl bara ett sammanträffande. Men kanske det. Vulkaner, de är ju jättekola, liksom lava från marken. Det är ju... Ja, Dabbe, de kan vara riktigt coola, men endast på ett avstånd. De är ju faktiskt väldigt farliga för de som bor där nära. Ja, men en intressant sak kring vulkaner. Det senaste vulkanutbrottet som skedde på Island var år 1240 och det varade i 30 år. Väldigt länge. Det är väldigt, väldigt länge. Vi får hoppas att dessa vulkanutbrott inte varar i närheten av så lång tid. Ja, men nu går vi vidare till nästa nyhet och den ska handla om hälsa. Och ja, vad är det för dag idag? Jo, det är ju internationella hälsodagen. Just det! Ja, du Tette. Jag önskar att du har ett hälsosamt liv och att du har ätit, tränat och sovit tillräckligt idag. Ja, men det har jag sett till att göra. Jag och det är alla på Katash här med. Vi ser till att vara så hälsosamma vi kan och hålla igång så mycket vi kan. Ja, men det var veckans nyheter och vi ses nästa vecka på samma tid och samma plats. Katash på er. Katash, Katash. Ja, så nu har vi pratat om tid och hittills har det varit otroligt intressant. Men det är en sak som jag är lite osäker på. Vad är det, Ragnar? Jo, men det är veckodagarna. Jag förstår inte ordning och tid, när de är efter och vad de heter. Jag är förvirrad. Ja, men då kan vi gå igenom dem så att både du och tittarna lär sig. Det finns 7 dagar i veckan. Det börjar måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag. Och söndag. Åh, nu minns jag. Så måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Vad kommer efter söndag då? Då börjar det om. Så då går det över till måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Och så går det om. Så efter söndag kommer tisdag? Nej. Försök en gång till. Efter söndag. Måndag. Bra! Yes! Och vet du vad som händer på onsdagar? Ja, det vet jag. Men du kan berätta. Okej, då berättar jag. På onsdagar släpps nämligen varje vecka ett nytt Krabatenkanalen-avsnitt. Klockan 17.00. Det är väldigt roligt. Och det här var väl kul att lära sig veckodagarna igen? Mm. Det var det. Och vad kommer efter söndag nu igen? Måndag. Bra, snyggt. Där satt den. Ja, nu har vi lärt oss se. Ska vi gå över till det nästa segmentet på Krabatenkanalen? En intervju? Ja, kolla här. Electric lady when I turn it on. All through my city, all through my heart.
Yes, nu sitter jag med Sara och Ebba. Ja, jag måste bara börja. Vad duktig ni var på en show. Tack. Hur länge har ni sjungit? Flera år. Var det länge sedan ni började? Så jag började när jag var liten och sjunga hemma, men jag började inte till sånglektioner förrän... När du började förra. Gillar ni att sjunga, eller brukar ni sjunga i skolan? Sånt där? Ja, jag går i musikklass, så ja. Då har vi kör tre, två gånger i veckan. Vilken skola går du? Ni båda, här i Tyresö. Och du är samma nu? Ja, jag gick i musikklassen förut. Hur fick ni reda på att uppträda här på Katatch? Vi såg en annons på Stageful, så då sökte vi och sen så fick vi ett mejl från Anders. Mm. Ja, nu kommer vi till en standardfråga då. Om ni var på en öde ö och bara fick ta med er tre saker, vad skulle det vara? Händen, mat och vatten. Nej, ja, nej, det var nog det. Det finns inte så mycket mer att säga, så tillbaka till studion. Okej, så under intervjun så gick jag och Liv igenom några saker kring tid. På ett år är det 365 dagar och de här dagarna är uppdelade i 12 månader. En månad består av antingen 28, 30 eller 31 dagar. En dag består av 24 timmar och en timme är 60 minuter lång. En minut är 60 sekunder och en sekund, ja, det är en sekund. Ja, men så nu kan vi det. Nu har vi lärt oss massvis om tid, dagar och månader. Men Liv, vad är det för segment nu? Jag har glömt bort tiden. Har du glömt bort tiden? Ja. Jo, det är nämligen miniserien. Ja, vad spännande. Vad kommer det handla om? Åh, jag har faktiskt ingen aning. Men det finns bara ett sätt att ta reda på det. Vi kollar. Ja. Gud vad skönt. Det är så varmt i Katarstaden. Man betar så en jacka på sig. Alltså, Det är så skönt. Ingen stök och ingen fuffens. Bara sol och skönt. Inget problem. Inte riktigt. Vadå då? Kärleken, mamma. Vad är det med kärleken? Kom in, ska jag berätta. Ja, okej. Det är så här. Jag har två drömmar i mitt liv. Ja. Att bli rik som Krösus Sork. Och leva i lyx med Katarspannkakor i guld. Och den andra är att hitta kärlek för livet. Men jag har varken båda. Nej, det är ett stort problem. Eller hur? Men grejen är så här. Tänk om man kan bygga en tidsmaskin. Och in i framtiden. Och se hur det ser ut. Jag vill i alla fall veta om jag får kärlek eller inte. Om jag blir rik eller inte. Nej, sa du något? Vadå? Jag har en idé. Vadå? Vi frågar professorn. Ja! Om han kan hjälpa oss. Okej, vi drar. Ja, kom. Nej men då! Fin besök! Och ni ser riktigt ut dessutom. Hej professor, allt väl? Ja, allt är fin i mang med mig. Jag har precis på att testa om kackerlackor har en likhet till bradroster. Ja, det låter ju intressant. Men, jag och Dabbe undrar om du kan hjälpa oss med en grej. Vi vill att Dabbe ska åka in i framtiden så han kommer se vad som kan hända i hans framtida liv. Ja, tur för er så hade jag precis på att experimentera med detta igår. Jag har till och med en tidsmaskin med mig. Yes! Tada! Wow, vilken brödrost! Felunge här! Det här är professors dynamiska tidsförskjutande människohistoriska replikator. Eller förkortat pedetumör. Peter? Pedetumör! Porr. Pedetumör! Ja, i alla fall. Vad kan vi göra med den? Den är superkomplicerad. Den kan göra så du antingen åker bak eller framåt i tiden.
och den gör en duplicerad version av dig så du stannar kvar i lådan medan en annan version är ute i framtiden. Det kallas för tidsresande. Det är perfekt! Vi kör! Gud vad coolt, det är ju nästan sci-fi. Ja, inte stämmer verkligen. Det är nästan som sci-fi. Ja, och jag, vad kommer hända med Dabbe? Och vad, hur kommer hans liv se ut efter det här? Och jag kan inte börja mig till nästa avsnitt. Men nu har det tyvärr blivit dags att avsluta detta program. Vi har nämligen fått ont om tid. Vad är det som är så kul? Nej, men du sa att vi börjar nämligen få ont om tid. Och vi har fattat, för vi har ju snackat om tid hela dagen. Så det blir roligt med tiden. Ja. Bra skämt. Ja, ja. Ja, den, ja nej, det var kul att du också fattade den. Det var men ju vi så började dock verkligen få ont om tid. Så det är dags att avsluta nu. Så vi ses nästa vecka. Katarsch!